Direkt. Jag tänkte först jävla fågel inskiter och så. Men det är trevligt då. Jo, det är roligt. Nej, han skiter i den. Men jag tycker det är roligt. Och när jag stiger ut och kör bike och kommer tillbaka efter 3-4 timmar. Jävlar far runt i buren och skriver.